Precis. Det har väl ungefär varit så de senaste 10-15 åren i bandyn skulle jag säga. Och här är ju friläge för bortalaget. Och det är 1-0 till Falun. Ska vi se vem det är som... Och här kommer ett nytt genombrottsförsök. Den når fram. Det blir friläge för Falun som inte riktigt får kontroll på bollen i det avgörande läget. Men det är fortfarande farligt. Det blir två gånger om och rätt. Lämnar över bollen, letar efter en liten chip som inte är helt dum, och den går faktiskt fram också, och det blir skott på mål, och det är en jätteräddning av Slangen som sen följer upp och nästan går. Lyckligtvis för Gustavsberg som istället kan vända med, och där är det ett friläge på gång. Gustavsbergsspelaren protesterar vilt, men det är, ja, det är ett jätteavslut rätt upp i krysset. Och det är en riktig smäll. Ja, det är som sagt inte första gången. Här kommer man igen, 4-4. Bra fart på grickorna, och här är det farligt. Hittar man ett skott lägger det, ja, man. Där kommer det, och där är det 2-1 för bortalaget. Hoppar på hörna, men förgäves. Istället ett jätteutkast från Slangen, och det är friläge. Falun, ska vi göra 3-1 här? Jajamän, det gör man dessvärre. Gustavsbergarna ropar på hörna, men... Gustavsberg är lite flängigt. De blandar bra sekvenser med... Och där är det 4-1 på hörna. Aj, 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 det är... Finns det några riktlinjer från Elitserien och det svenska bandyförbundet? Oj, nu ska vi se här. Först kommer Falun 3-1, och det är friläge, och det är... Ja. En jätteräddning! En mot en tar sig igenom avslut, och det är räddning! Vid avslut så är man väldigt snabb på att kasta ut bollen på motsatt sida. Ja, och här får Gustavsberg en slumpmöjlighet och glider igenom, och det är straff! Emil Kaup. Oh, vilken räddning av Slangen, tyvärr för hemmalaget. Väl som tredje Norvik får bollen, men nej, det där blir någon misslyckad variant. Men han får ett till försök, skjuter utifrån, och det är mål! Gustavsberg hittar en väg in tillbaks i matchen efter en... Svar på det här, det är vänsterkanten igen, och man kommer i full kareta när man hittar ett skottläge, och det är... Ja, det är hyfsat många man med, han får hitta ut den på vänstern. Ska vi se om vi hittar ett inspel, där kommer den. Hittar någon adress, jo då, där är 23an, och det är reducerat igen! Niklas Norvik, två målskytts i matchen, och vi har tre... I början av matchen. Här kommer ett långt uppspel, den är inte dum. Här har vi ett friläge, och det är så nära att... Åh! Inga tre minuter. Först ett ganska bra frisläggsläge. Man väljer en variant ut på högerkanten och kommer till avslut. Och det är en riktigt bra räddning, va? Ja, det är riktigt bra åkningar. Mm, kan det vara så att... där ska vi säga, ett väldigt fin passning till som friställer Falunanfallaren. Och det är inte att få in en kvittering i slutminuten här. Vart har vi nummer 23? Tredje skytt också. Den går mot honom, och där kommer skottet. Och det är mål! Det är mål! Det är mål! 4-4 på Ekvallen! Poäng som man klöser åt sig i matchens näst sista slag. Ja, verkligen. En heroisk insats tycker jag utav Gustavsberg i...